tog 17 eller 22,53 eller 21,25. Det beror på vilken matte ni läser. Arbetslösheten ökade under ett år från 4% till 5%. Hur stor var ökningen i procentenheter? Okej, procent. Så den har ökat då. Ska vi titta på ett då. Från början, det var 4%. Ökningen till 5%. Så har vi 5%. Subtraherar med 4%. Är lika med 1% enhet. Så. Då är vi B. Hur många procent är det? Så har vi gamla värde. Har vi 4%. Och nya värde är 5%. Skillnaden. Är 1% enhet. Så nu då. Skulle räkna förändringen här. Är lika med skillnaden. Dividerar med gamla värdet. Så 1 dividerar med 4. Förlänger jag det med 25. Med 25 så får jag 25 hundradelar. Så får jag 25%. Ett annat. Är ett annat sätt att göra det är att vi har förändringsfaktor är lika med nya värde som är 5 dividerat med gamla värde som vi förlänger med 25 fortfarande med 25 så får jag 125 hundradelar. Då jag har 125% förändringsfaktor. Och då har jag förändringen då. Så har jag 125%. Ni ser min 125% subtraherar med 100% så får jag 25%. Exakt samma.